Där är kapten som talar. Vi ska nu ta er med på en 3 timmar lång resa runt jorden. Vi kommer bland annat att mellanlanda i Egypten och Sunny Beach, Bulgarien. Vi vill nu påkalla er uppmärksamhet och vi ska gå igenom säkerheten ombord. Lokalens nödutgångar finns i den bakre delen av salen och i den främre, bakom scenen. Vid eventuellt larm, vänligen sitt kvar i era stolar och invänta vidare information. Om evakuering är nödvändig är uppsamlingsplatsen vid den norra infartens parkering bakom scenen. Vi vill även be er stänga av era mobiltelefoner och annan elektronisk utrustning. Vi i besättningen vill önska er en trevlig resa med oss här på Smask Airlines. Okej, nu kör vi, Gustav. Är du redo? Ja, du. Jag kom på en ny grej, va? Jag har en ny idé nu. Va? Vad menar du? Vi hade ju en idé. Vad håller du på med? Jo, du. Fan. Jag kom på nu. Den är klockren som är nu bara. Jaha. Alltså, nu känner jag att kommunikationen brast en aning. När hade du tänkt säga det här till mig? Men jag säger ju det nu. Kom nu, häng på bara. Inga konstigheter. Ja, men va? Va? Hej och välkomna! Hej och välkomna till På vägen med mig, Gustav Svenäs. Och min parhäst, Fredrik Kjellman. Ja, jag tänkte att vi skulle åka på en liten resa och vi börjar i... Stopp. Vad håller du på med, Gustav? Var det här din briljanta idé? Ja, men häng inte läpp nu, Fredrik. Häng inte läpp nu. Alltså, det här går ju inte. På vägen med Gustav Svenäs. Jo då, ser du. Vi ska åka till ett land med skitmånga invånare och huvudstaden börjar på C och slutar på Alkutta. Vart vi är på väg? Men allvarligt, det här går helt åt skogen. Det får man ju se ut som en idiot inför hela publiken och inför mina föräldrar också. Det brukar klara ganska bra på egen hand annars. Vad är din tanke? Alltså,
Vad menar du? Men Gustav. Är inte något du har glömt nu? Ser du inte publiken här? Och den fina ouvertyren som orkestern spelar innan vi kom in. Tycker du inte att vi ska ge vår eleganta dirigent Per Hellström och hans fantastiska orkester en rejäl applåd där? Ja, men alltså, vad är det som händer? Vad gör vi här på scen? Ja, men du vet. Det vi har snackat om i månader. Du vet, pompa och ståt och sånt. Ja, ja. Men jag har börjat tveka. Va? Oj, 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 man tackar. Alltså, vilken dansuppvisning. Ge våra fantastiska dansare en applåd alltså. Men så, alltså. Vi ska åka jorden runt på 3 timmar tillsammans. Vi och publiken. Inte större att hitta på. Och dra dåliga göteborgsskämt. Okej. Okay. Ja, förlåt. Ja, jo, men alltså, hur tänkte du egentligen? Hur skulle du tycka om jag kom in som tjej här helt plötsligt? Hur skulle det se ut? Det skulle du inte gilla, va? Ja, alltså det beror väl på lite, men... Nej, jag förstår vad du menar. Bra, för om du är med på noterna och publiken också är det, så kanske vi kan dra igång den här showen då, eller hur? Det är nog därför som alla är här. En liten sak bara, Fredrik. Och bli inte arg nu, lova inte bli arg. Vadå? Men alltså, vad betyder smask? Smask står för Sveriges Musikakademikers Song Contest. Och är lite som det låter. En tävling för Sveriges musikhögskolor. Och ikväll ska vi få bevittna en delfinal här i Piteå. Och de övriga delfinalerna äger rum på de resterande musikhögskolorna i Sverige som finns i... I? Oj, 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 det här kommer bli en lång kväll. Oj. I Stockholm, Malmö, Göteborg, Örebro och Ingesund. Och från alla delfinaler går 2 stycken bidrag vidare till riksfinalen som i år avgörs i Göteborg den 15 maj. Och snart vet vi vilka 2 bidrag från Piteå som får tävla i Göteborg. Jaha, ja, men då är jag med, men vem kan vara med? Kan jag vara med? Alltså, i teorin skulle du faktiskt kunna vara det då du är medlem i Piteå studentkår. Och det måste alla medverkande vara. Och säga vad man vill om dig, men ja, du är ju faktiskt det. Ja, men gött. Men du vet den där fotbollslåten jag brukar sjunga för dig? Den kan jag ta. Nej, det finns mer regler. Regler? Jag sjunger väl hur jag vill. Ja, alltså det är möjligt, men inte här och inte nu. Bidraget får inte ha framförts offentligt tidigare. Nej, det är klart.
Men du, jag har en annan låt som är 7-8 minuter aldrig framför, bara för katten. Den tar vi. Fast nu är det så att låten får inte vara längre än 3 minuter. Och då kan i alla fall jag känna att 7-8 minuter är lite långt, va? Åh, vad du är tyken. Men du vet, min spanska polare Pedro, han vill vara med. Ja, det får han. Men om man sjunger på svenska, för det måste man också göra. Jaha, ja. Men vad är det allt då? Kan väl inte vara så svårt? Ja, det är en sak till faktiskt. Bidraget ska innehålla minst en märkbar tonartsförändring. Okej. Tonarts, vadå? Okej, häng inte upp dig på det. Vi kommer till det. Och kvällens bidrag som alla uppfyller dessa regler, som inte du gör då. Haha. De bedöms dessutom utifrån 4 stycken kriterier och de står noggrant beskrivna i programbladet. Men snabbt sammanfattat så kan man säga att ja, det ska vara lite som en kärleksfull hyllning eller parodi till schlagergenren. Men stor vikt läggs vid tonartsförändringens karaktär. Ja, men då var det här med tonartsförändringen. Vad är det för något? Det ska jag tala om för dig. Du vet den där låten som du brukar sjunga på den där värsta slagen, vet du? Det är kärlek och det är vind. Och sen så kommer en tonartsförändring, du vet. Och allihopa håller i hatten nu. Och så kom, nej. Ja, men vad tänkte jag på? Vi måste ju ta det med musik, va? Nej. Lugn. Vad innebär det? Alltså, exakta definitionen av en tonartshöjning kan vi inte stå och dra här. Men vi kan säga som så, den är väldigt, väldigt viktig ikväll. Och alla bidrag har ju en tonartsförändring. Och när ni hör den i publiken, då ska ni börja klappa och heja. Jaha, så det är då som de här ska visa extra mycket uppskattning för låten just då? Exakt, du. Ja, Jag känner att vi får öva publiken här så att de är redo för bidragen sen. Det känns väl som en okej idé. Ja, så kom igen nu publiken och heja på så det står härliga till. Nu fattar jag tonårsföreningen. Det var ju inga konstigheter det där. Ha? Men kan jag få med nu då? Kom igen nu då. Ja, men det är ju redan 10 stycken bidrag som är utvalda. Kinta med någon joker. Va? Hur skulle det se ut? Och som sagt, 2 stycken bidrag från ikväll kommer röstas fram till riksfinalen i Göteborg den 15 maj. Okej. Okay. Och den här kvällen är uppdelad i 2 akter. Vi åker alltså jorden runt i den första. Och vi kommer komma till de mest fantastiska platser. Och träffa mycket konstigt folk också. Och i den andra akten så kommer ni i publiken ha röstat fram 5 stycken bidrag och sen korar 5 jurygrupper de 2 vinnarna. Vinnare? Trevligt! Ja, 2 vinnare till och med. Oj. Bara en sån sak. Och med på den här resan så har vi våra 10 bidrag som framför sina... Vi har 10 artister eller grupper som framför sina bidrag, ska vi säga. Och förresten, Gustav, hur kom du hit idag? Jag tog Angus. Angus? Min spark. Jäkligt fin. Du jobbar spark alltså. Jag kom hit i limousin, vet du. Nej, det gjorde inte. Men det hade varit rätt skönt att bara så här, vet. Men nu är det så att vi har en smålänning som ekonomiansvarig. Vi lämnade den väldigt mycket, mycket tråkig historia. I alla fall, det sägs att våra artister har haft vissa bekymmer att hitta hit till Akustikum ikväll. Och det kommer vi få se under kvällens gång. Hänger du med? Ja. Jag är med på banan nu. Ja, men det är gött att höra. Då kan vi dra igång årets mask delfinal här i Piteå. Och du får säga välkomna. Välkomna och trevlig resa. Ja, du. Vi går ut. Men ska vi inte ta bussen med de andra till smask? Nej, men jag hittar själv. Men hur ska du göra det? Jag har ett system. Kolla här. Är det här smask? Är det här smask? Nej. Smask. Är det här smask?
söker. Vad är den sista bokstaven? Den som ringer in till mig nu får 63 miljoner kronor. Så fortsätt att ringa. Har jag någon på tråden nu kanske? Har jag någon på tråden? Är det här smask? Vem? Är det här smask? Ja, jag skojar ju tiden. Ni ska på scen nu. Kom igen. Plats på scen för bidrag nummer 1. Glittra, pärla och sällskapsdamerna med Du leder mig rätt. Sluta, alltså. Sluta. Vad är det? Hänger du inte med i tempot? Ja, men det är ju inte det. Vi kom överens om vi ska göra det här och hur vi ska se ut. Aha, du vill ha en snus. Men du, jag har faktiskt ingen snus på mig nu. Men du, skitsamma, vi dansar. Kom igen nu. Hej. Men hallå. Va? Har du på en fläskläpp eller vad? Mustasch. Ja. Du tänker mustasch. Ja, det är bra band från Göteborg, men vad har det med det här att göra? Ja, men din mustasch. Det sitter ju fel upp på näsan. Alltså, vad håller du på med? Den sitter precis som din. Inga konstigheter här inte. Hepp. Ja, visst, hepp. Okej. Då kan du väl se ut hur du vill då. Då kan vi slita av det här då, va? Vad fan gör du? Vad fan? Jävla. Men du, va? Hur ser du ut egentligen, va? Vad har du på dig? Ja, jag hoppas du är nöjd nu. Va? Ja, nu står jag här. Ser ut som en idiot. Tack för den här jävla mustaschen. Men den sitter ju helt fel. Nej, vad fan är det här nu? Va? Den sitter ju precis som din. Inga konstigheter. Ja, men alltså det är ändå okej. Man får se ut
hur man vill faktiskt, det får man. Det gör inget. Kom nu, du kan fråna min mustaschen. Och nu så går vi ut och kollar på mupparna. Kom igen nu, nu går vi ut här. Jag har varit jätteorolig när vi blev intagna i tullen. Hon sa kom med här och jag tänkte gud, har vi för mycket parfymer i handbagaget? Ja, men så sa de att vi hade massa knark med oss. Fruktansvärt mycket knark. Och ingen av oss knarkade, så jag blev jätteförvånad. Sen kom den här säkerhetsvakten, Kevin. Ja, började visitera oss hårdhänt. Ja, och sen fick han på sig en sån här gummihandske. Ja, ni vet. Ja, men annars var det en ganska tråkig resa. Ja, faktiskt. Plats på scen för bidrag nummer 2. Bend Over featuring Hard On med Logga In, Logga Ut. Loggade in efter skolan idag. Jag hade blivit taggad i en kompis album. Du var i fokus och jag blev helt svag. Jag skrev en rad och var så glad där i mitt pojkrum. Jag har gått runt och varit ensam ett tag. Att titta i min inkorg är en ständig plåga. På framsidan kommer det då ett förslag. Jag hoppar till och skickar ut en vän för frågan. Din relationsstatus säger samma som min. Får vi träffas någonsin? Fotboll och filmklipp, jag kollar allt. Här uppe i norr är det ensamt och kallt. Mitt liv har haft allt fel och kärlekshalt. Men Facebook är livet så ballt. Nu lär vi känna varann i din logg. Vi turas om att skriva söta kommentarer. Jag söker förståelse i min logg. Men alla bara tipsar mig om swingersbarer. Vi ändrar status kollektivt. För nu ska vi leva alternativt. Foton och filmklipp, jag kollar allt. Här uppe i norr är det ensam och kallt. Mitt liv har haft allt för låg kärleksalt. Men Facebook är livet så ballt. Tänk så länge vi var sällskapslösa. Men så lätt man kan bekymmer lösa. För nu tar vi saken i egna händer. Och se vad som händer. Lycka vänder. Fram och tillbaks, logga in, logga ut. Vi är gladare nu än någonsin förut. Vi får våra saga ett lyckligt slut. Tack Facebook för vår kärleksdebut. Har ett förhållande står det till slut. Så nu loggar vi ut. Enligt mina beräkningar så ska Tutankhamon ligga bra där någonstans. Jävlar vad rika kommer bli. Det är bara att börja gräva. Ja, fan, en sten. Då är jag nog fan fel ute. Vem är du som inkräktar på Tutankhamons grav? Fy faro, vem sa det? Jag är Tutankhamon. Nej, du skojar. Ja, alltså, nej, men jag är släkt med han. Åh! Tutankhamons okända bror. Nu är jag uppe i smöret. Ah, bror och bror. Jag är väl mera brylling skulle man kunna säga. Brylling. Ah, men det är nästan samma som kusin. Kom fram och ge mig allt ditt guld nu.
Nej, alltså det guldet har gått åt faktiskt. Jaha. Men din sarkofag då? Nej, den fick jag sälja. Jag var helt pank efter att jag spelat på kameler. Och sen blev jag lurad i sånt där pyramidspel också. Ja, men alltså, vad har du kvar då? Jag har två gamla spruckna krukor som Kleopatra har haft vatten i. Mm, ja, men de kan ju sälja för dyra pengar. Ja, alltså, de är ju spruckna då, men med lite lim så är de så nya. Kom fram nu, jag är trött på kurragömma. Här är jag. Och för bara 2000 kronor får du följa med mig på en guidad tur runt denna sandhög. Alltså, vem är du? Är det ett skämt eller? Jag kan vara den du vill att jag ska vara. Men bryr inte om det. Kom nu så ska jag visa dig vart Kleopatra dog. Bara för dig, min vän. Underbart! Visa vägen! Ja, fast hon dog ju inte, men hon har varit där, tror jag. Ja, du kan ju vara den sämsta guiden någonsin! Men jag är på väg till smask, vet du. Ja. Ja, jag lämnar ungarna på dagis. Va? Har de inte nattöppet på dagis? Nej, de får väl leka ute då. Ja. Hörru, nu är det någon jävla unge som sparkar mig i sätet här. Ja. Hörru, jag får återkomma. Vi hörs. Nu får du fan ta och dämpa ungen. Morgon blu. Kom la väg. Io är så liv. Plats på scen för bidrag nummer 3. Kladdiga kakan med Rulla in mig i smet. Munkarna söker frid, munkarna mediterar, för vi har gott om tid.
Munkarna demonstrerar, munkarna har fått nog. Munkarna vill ha hår, likt en livlig skog. Hår? Vad är det här? Det blir inte bara morgonstubben? Nej, men jag sa ju det, Fredrik. Jag gillar ju inte att vara flint. Dessutom så är jag ganska söt i mina små blockar. Söt. Söt. Så vi ska ju vara munkar. Har du sett en munk med så där mycket hår? Ja, men alltså, kolla på dig själv då. Alltså, publiken, kolla på honom. Du ser ju helt löjlig ut. Alltså, du, det här är inte okej. Jag grät när mitt hår föll ner på marken. Och du lovade att du skulle göra samma sak. Du har förstört allting. Ja, men Fredrik. Alltså, om ett halvår så kommer du ändå växa upp igen. Och sen, ja, du passar att hyfsa på det här i alla fall. Du, vi sa 110%. Jag vaxar mina ben också. Men du har gjort vad? Alltså, det är ju helt... Det är ju helt, alltså, du, det finns en väldigt bra positiv sak med detta. Jaså, och vad är det då? Vi kan börja kalla det för Skalle-Pär. Fan vad roligt. Alltså, okej. Okay. Det var droppen. Det var droppen. Ooh, ska du skalla mig nu också, eller? Okej, okay, skyll dig själv. Du, lägg ner den där. Alltså. Jag skojar ju bara. Alltså, du, så sant som jag heter Skalle-Pär. Fredrik heter jag. Kom hit nu. När jag är färdig med dig vill inte ens din mor se dig. Kom nu. Det är inte farligt, det är bara härligt när det väl är över. Ja, men jag skojar ju. Lägg av! Det var ju en lite speciell resa hit till Smask för mig. Jag skulle ju ta taxin, men när jag kom dit så... Ja, taxichauffören, han såg så upptagen ut, så jag tänkte att jag vill inte störa. Sen skulle jag ju ta flyget istället. Men då var det ett enormt polispådrag på flygplatsen, så att ja, det gick inte att flyga. Och sen försökte jag ta tåget, men det var en krock på tågstationen. Så jag promenerade hit. Promenera? Varifrån då? Ösmo. Det var en bit, men det gick bra. Är vi klara här nu, eller? Jag ska ju på scen nu. Plats på scen för bidrag nummer 4, Laika Love med Vi går på promenad. Du in i mitt liv, en virvelvind som blåste
Åh, vilken strand! Det här måste vara paradiset på jorden. Men undrar var Fredrik tog vägen? Ah, skitsamma. Här är Fiji, kan jag vara ensam. Nu ska jag kalasa på kokosnötterna här borta. Oj, oj, oj! Kolla! En inföding! Han kan antagligen ingen svenska alls. Men jag, Gustav Svenes, ska göra allt för att kunna prata med honom. Ugg! Ja, kameran ja. Han har aldrig sett en sån innan. Men vi lugnar oss lite med det där nu. Gustav, fredag. Fredag, Gustav. Nej, men, inte röra kameran, fredag. Jag får förklara vad detta är. Han har aldrig sett någon sån innan. Dumma mig. Ugga kacka lika mucka. Ingen fara, han vet precis vad jag menar. Han använder en liten konstig dialekt. Lyssna. Lyssna. Jag har känt Freda i 10 minuter. Han bjuder in mig sitt traditionseliga sång. Vilka framsteg. Vilka framsteg. Och han vill att jag ska stanna på middag också. Men det viktiga är att jag måste smaka på maten även om jag inte tycker den ser fin ut. Men vad fan som var jag läste? Jo, han vill nog ha en offergåva. Här, ett äpple för dig. Här. Va? Ska jag ner den här grytan? Nej, vad varmt. Åh, vad märkligt. Alltså, vi kommer missa hela tävlingen. Vår buss har gått. Vi kan väl ta nästa buss? Den går inte förrän som 2 timmar. Om ändå någon kunde hjälpa oss! Följ med mig så hinner vi i tid. Och vem är du? Stålmannen. Men du har ju inga trikåer. Men det är tvättdag idag. Håll i nu så åker vi! Ska vi inte flyga? Flyga? Nej, det är skitkallt ute. Håll i nu! Plats på scen för bidrag nummer 5. Kam med män i trikå. Robin Hood var skogens konung.
Jaha, vart har vi Gustav nu då? Jag är faktiskt klar. Jag har skidor och stavar och pjäxor. Ja, ser ganska bra ut där faktiskt. Oh. Sorry att jag är sen nu. Det var ett helvete att släpa hit gamla Bettan här. Alltså, ska du åka på en snowracer? Ja, det är väl klart. Man kan ju styra och allt, vet du. Jag är... Alltså, det är inte direkt några små pulkabackar här i Kanada. Det har jag tänkt på, vet du. Jag har ju så här. Vi kan bromsa, du kan sitta bakom ja, mig, vi kan åka så. Liftkorten. Sa jag att jag fick den väldigt billigt. Men liftkorten. Men det är väl bara gå upp för backen och åka ner sen. Du skojar nu, va? Nej. För du vet, när jag är hemma i Alingsås, va? Då går vi upp för backen och åker ner sen. Alltså, hemma i Alingsås. Alltså, ska vi gå upp för den där slalombacken? Ska vi det? Alltså, slår man upp idiot i en uppslagsbok så hittar man en bild på dig. Alltså, nu ska vi inte vara såna, men... Ah! Jag har blivit om livskorten. Alltså, har du blivit rånad eller vadå? Ja, inte rånad kanske, men gamla Bettan här. Väldigt fin för övrigt. Jag bytte ju den med en kille då, va? Bytte? Ja, och då ville han ju ha med liftkorten i dealen och jag tänkte att vi ska ju... Alltså, ja. du har bytt liftkorten mot den där snowracern, är det du säger? Ja. Jag såg en möjlighet och jag tog den. Det är ingenting att orda om. Och kolla här nu, jag är snabbare än dig på den här, vet du. Kolla här, alltså, du, vi ska nog se hur snabb du är, min son. Ja, vad fan... Double S, telefon till dig. Double S, vart är ni någonstans? Ja, men vadå? Vi håller på att spela in artistpresentationen här. Men ni skriver på scen nu. Det tar flera timmar att komma hit. Jaså, gör du det? Plats på scen för Double S featuring Desert Bum med Till benet. Yeah.
sex. Vad är du för fotbollsspelare? Fotboll? Ja, vi är ju i Brasilien. Här är det ju fotbollen. Känner du inte samband? Men det är ju så uppenbart med Brasilien och fotboll. Jag tänkte capoeira. Nej, tack du. Jag har redan druckit idag. Men capoeira, kampsportsdans. Kom igen. Sån tjafs. Här tänker vi Pelé, Romario, Ronaldo, Ronaldinho. Du vet. Ja, men sen då? Jag kan behöva en målvakt. Ställer du det där? Men jag kan ju inte spela fotboll nu, fattar du. Det går ju inte. Vad korkad du är. Men jo, du är ju Taffarell. Kom igen nu, du vet. Ja, jag vet, men nej. Tänkte vi skulle visa upp lite goda rörelser. Åh, vad du är tråkig. Dansar du då dig själv då? Spela fotboll. Alltså, vad gör du mitt inne i ett flow här? Kolla Taffarell, vilken hjälte! Hej, jag heter David. Och jag heter Linda. Vi har varit schlagermissbrukare. Vi skulle egentligen inte ha varit här utan på väg till Smask. Hej David. Hej Linda. Men jag är jätteglad att kunna säga att de här dagarna är över nu. Vi har inte missbrukat schlager på 2 månader och 8 dagar. Nej! Sluta med det där! Men jag jobbar så hårt med att sluta med schlager. Vi ska inte på Smask. Snälla. Plats på scen för bidrag nummer 7, Gifta i Freon med Svensson Svensson. Livets mål är att hitta någon som är gullig och snygg, busig och styr livet ut. Pröva sig fram med varje madam. Det är också sunt. Ja, jag skulle bli det jag vill ha. Men vi borde ta det kallt ett tag. Vi bör nog vara singlar först och leva livet. Du och jag kan leka Svensson, Svensson längre fram. Men inte just idag. Om några år har jag hittat min livskamrat. Skaffa barn, hund och bil, brinnande stil, ingen bra deal. Ja, jag slänger in det jag vill ha. Men vi borde ta det kappet då. Vi bör nog vara singlar först och leva livet. Du och jag. Med ringar på fingrarna, beredda, är vi redo att ta
Åh, så vackert. Vilken miljö och natur. Och vilka djur, eller hur? Ser du inte, Gustav? Är det inte underbart? Shh! Tyst på det. Va? Tyst på det, ser en kissekatt där borta. Ah, lejonet, kungen av savannen. Vilket ståtligt djur. Tyst på det, ska bli jättefin som pläd på frugans säng. Alltså, har du ett gevär? Ja, det är klart att jag har ett gevär i handen. Vi är ju på jakt. Vi är ju på safari och tittar på fina djur. Kommer du är som Rambo i Kenya. Som vill skjuta Simba. Men tyst på det, är en elefant där borta. Ja, men du, det är ju Loxodanta africana. Steppelefanten, känd för sina betar. Ja, men flytta på det, nu har jag den. Men du kan ju inte skjuta Dumbo. Hur skulle det se ut? De är ju utrotningshotade. Men du är ju en sån jäkla träkramare. Alltså, tänk på hur mycket pengar vi skulle få för betarna. Ja, men du, alltså, jag tycker att, kan jag ta det i värdet innan något otäckt händer nu? Kolla, ett vårtsvin! Vi har kommit över tryffeln. Men du, släpp. Ja, men det går ju mitt. Fredrik. Va? Vad har du gjort? Vadå? Du har ju skjutit Pumba! Va? Nej, men alltså, det var du, ditt gevär var det. Nej. Stressa inte över det här på mig nu. Jag trodde faktiskt bättre än dig. Jag trodde så jäkla mycket bättre än dig. Nu kan du glömma din plats i Världsnaturfondens styrelse. Springa runt här på savannen och skjuta små oskyldiga kräk. Jag ser här i dina papper när jag kollar lite närmare att du är död. Stämmer det? Ja, jag ser här i dina papper att du är för att röva bort en prinsessa. Kan det stämma? Jag får höra att du kommer från Sundsvall. Stämmer det? Men säg något för helvete. Ja, men vart fan är ni på väg? Till Smask. Till Smask? Lägg av! Fan, vad roligt. Det är ju fan asvärt. Det kan vi börja med då kanske, va? Det tycker jag. Slipper vi in med den här uppe också. Plats på scen för bidrag nummer 8. Evil Råberg, Bad Cylinder och Fy Fabian med Brottstycke. Jag har legat i min kista utan glöd och utan gnista. Men nu är det dags för nya tag. Som råder vill jag ta det alls på tåder. Det är den hälsokost för sådana som jag. Utan bidrag ifrån staten har jag byggt på apparaten, kronan i min magnifika plan. Finns det någon för söt person med makt att väcka min passion, som vill bli gisslan i min skjutande vulkan. Och vilket paxen som besatt en annars grym planet. Möder jag en kvinna om nu människor ska försvinna och min ädla ras ska få majoritet. Till sista att röva bort till vårt mörka gråterskott. Det är väl inget brott att älska någonting gott. Och en prinsessa binda fast i vår slämmiga palats. Nätvis spinner, för vem har sagt det goda
och kärlekskap. Vi sjunker lägre och lägre. Vi sjunker lägre och lägre. Lägre och lägre. Rinn ut, sätt allt röva bort till vårt mörka grotteslott. Det är väl inget brott att älska någonting gott. En prinsessa binda fast i vårt slämmiga palats. För ska man se det krasst att härska själv är God morgon. Morgon? Den är väl typ 2 på dagen eller sånt, är det inte det? Åh fan. Du, kan inte du smörja min rygg eller? Ja, ja, okej. Någon måste göra det. Men du, hur ser du ut? Alltså, tänk på mig och på de andra här vid poolen. Ja, men vad fan. Jag känner ju ingen här i Bulgarien ändå. Du, jag har bränt låren också, du. Du, där kan jag känna att det är en ganska klar gräns går faktiskt. Alltså, hur kan du bränna det förresten när du har solfaktor 50 plus? For children. Ja, vad fan ska jag säga? Solen tar verkligen bra här. Men du, vad hände igår egentligen? Jag vaknade upp och minns inte någonting. Du, hade jag kul eller? Igår? Ja. Det var ju 3 dagar sedan vi såg sist. Kommer du inte ihåg det? Nej, det är fan med helt... Nej. Men du, vi måste komma in i matchen. Ska man stänka dig? Men alltså, du, vänta. Du kommer alltså inte ihåg vad du har gjort, säger du då? Du har ju suttit i häktet. Ah, det var bra det. Suttit i häktet. Kul, Fredrik, kul. Alltså, det är sant. Du snodde en orm från djurparken. Jag har en ganska rolig bild där, faktiskt. Åh, vad du bluffar just nu, du. Okej, om jag inte bluffar, tar du på dig ett par byxor och går härifrån då? Okej. Ja, men du, titta här då. Åh, herre jävlar! Det är ju en orm! Du, den bet mig inte, va? Du ska nog inte vara så orolig för dig själv. Tänk på den stackars ormen, va? Du sa att det var din superkompis som bjöd han på massa med tequila. De har lagt stackaren på avgiftning nu. Du. Mår han pyton, eller? Alltså, de här... Alltså, Göteborgs skämt här. Alltså, du kommer inte ihåg vår deal nu. Byxor på, hej då. Jo, absolut, för fan, ja. Du, jag kom på en ny idé. Vi går och snor en apa istället. De tar nog mer sprit än cerväs. Du, kom, ta en stänkare. Kom igen nu så drar vi. Du, lägg av. Nej, nu kör vi. Kom igen nu. Är det inte lite märkligt att vi tog oss fram utan problem? Jo, sannoliken. Men är det inte... Hustlin. Gustav Vasa! Every day I'm hustling, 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 every day I'm, every day I'm, every day I'm hustling. Är det ni som är Gustav Vasa? Va? Vadå, vad fan är Gustav Vasa? Vad fan är ni på? Ser helt dumma ut. Plats på scen för bidrag nummer 9, Katarina av Sachsen-Lauenburg och Margareta Eriksdotter Leijonhufvud med Gustav Vasa. Du som
en stor legend. Du är en av de stora som skatat till Mora. Tänk att vara en girlfriend. Men vem kunde tro att skinkungens tro på en ny lag. Du är allas vår man. Men vem kunde tro att skinkungens kund skapar du till en barn med ett världsallion. Gustav Vasa, Sveriges skräck och fasa. Han var en tok i någon historia bok som gillade att på den där. Va? På den här? Är du galen? Ja, men spela nu. Ja, ja. Kul, kul. Gustav bara skojar lite nu. Spela på riktigt. Va? Ja, men sådär som du sa att du kunde göra. Inga konstigheter, sa du. Ja. Ska jag göra det då? Men det var väl själv... Alltså, vad håller du på med? Ja, vi kan ju säga så att jag kan inte riktigt spela just nu. Nej, och varför inte det då? Det skaver lite faktiskt. Va? Vadå? Ja, jag har ju inga kalsonger på mig. Har du inga kalsonger på dig? Varför inte det? Men jag är ju riktigt skotte, vet du. Jaha, så du kan inte spela för att det skaver? Nej. Okej, visst. Då struntar vi väl i det här. Vi struntar i det. Du lyckas förstöra den här scenen också. Men du, vi gör så här. Jag har en idé. Oj, oj, oj. Vi gör så här. Jag har en säckpipa. Vi har publiken här. Jag blåser en trudelutt. Så går vi runt. Så går vi ut rakryggare sen. Vad säger du om det? Ja, men ja. Vilken toppen idé. Du är så duktig, Gustav. Jätteduktig är du. Jätteduktig. Ja, jag har mina stunder. Är ni med nu då, publiken? Nej, det får räcka, det får räcka. Fred, vad fan? Assalam, ala matisa. Mahan al Peter. Arrashem bien al Tata. Le, mahan al Swedi. Al Swedi.
Undrar sig fländaren med en sockerkaka med Agnes Uggla i Skävlin. Men Salem, vilken högstadiefälla? Men han är Jöri Al, Filip och Fredrik. Men han är Al, beställa satellit. Den färliga Jeda Jihad. Selve sommarafton. Selingang. Plats på scen för bidrag nummer 10. Erik Jed, en Marrakesh fiskjockeys med Jed Jihad. Jag heter Lena. Jag är en så kallad joker. Jag ska framföra bidrag nummer 11, så heja på mig rejält nu. Dra igång det här nu. Fredrik, vad gör du? Va? Alltså, ja, du tänker på det här. Jo, du, det gör ont. Det ska du veta faktiskt. Nej, men alltså Fredrik, vad håller du på med? Jaha, du menar att jag är tjej och joker. Ja, alltså, kan säga som så att... jag fick en god känsla, det fick jag. Ja, men vi skulle köra After Dark. Kör igång det nu!
Alltså... Det var kul så länge som jag körde Lena. Nu är det inte kul. Inte alls kul. Ja, men alltså, det är ju hur kul som helst att vara tjej. Ja, en snygg tjej. Men du är utklädd till en kille som är utklädd till en tjej. Det är stor skillnad kan jag känna faktiskt. Men vi gör så här då, Fredrik. Vi gör så här. Jag tar den. Nej. Du. Den där goda känslan jag snackade om. Helt borta. Nej, jag måste härifrån. Det går inte. Nej, men Lena. Ja, men vad är det nu då? Snabb genomgång och röstningsprocess och jag vet inte. Alltså, du klarar inte ens av det. Vad ska du bli när du blir stor egentligen? Ja, men du säger ju det så bra ju. Ja, jo, det är sant. Det är möjligt att jag gör det. Okej, det går till som så att... Vi... Nej, förresten! Nej. Vi gör ju givetvis så här. Åh, just det. Jag kommer finna mig i foajén när pausen börjar. Då kommer ni i publiken och ställer ett långt, rakt, fint led. Inget puttande och sådana saker. Så kommer ni fram till mig och ger mig en 20. En 20. Så viskar ni mitt öra vem ni röstar på. Så skriver jag upp det på handen. Bra, va? Alltså, har du hört det där uttrycket tanken var god? Ja, god tanke. Nej, det var det inte. Det var bort. Vi kör ju sms-omröstning. Det står ju på näst sista sidan i programbladet alla nummer till bidragen. Så nu kör vi en snabb genomgång av de här 10 bidragen för att fräscha upp våra minnen. Ja, det var alltså de fantastiska 10 bidragen vi har här ikväll. Och nu ska vi ha en paus i 45 minuter. Och ni har 15 minuter in i den pausen på er att rösta. Så ja, då syns vi här om 45 minuter och då är vi tillbaka. Starkare än någonsin.